Tre på marsjebras, en til stikke på marsjebras. Kom igjen. Hvis vi hører bras rundt akter, så slipper vi alt. Vår feiler! Hei! Hei! Ok, ta en der. Spattar på en kaos, jag får den här jävla blinda grejen. Det kan jag tänka mig. Oj. Där ja. Oj, skott det här med bort nu. Det hänger runt där, är det bogen eller?